En sockerbagare här bor i staden. Han bakar kakor mest hela dagen. Han bakar stora, han bakar små. Han bakar några med socker på. Hej, vad det går! Och så kan, nu kan du hälla in, va? Så, och så tar vi resten. Då får du hälla i det här också. Så. Nu ska vi sätta igång ysten igen. Ja. Det är min tur. Ja, men vänta, vi måste hälla först och sen kan vi använda oss lite kort. Kolla vad fint det blir. Hur fint det blir. Visst blir det? Så, nu kan du använda slickepotten i ugnen. Det är så varmt. Då kan du nästan bränna det. Du måste kolla. Så, skjutsen i ugnen. Ja, det kanske blir svårt. Så, en kaka. Varsågod. Den har ju du bakat själv. Jag har den. Ja, jättebra. Oj, vad fin den blev. Jättefin. Nu kanske man måste smaka. Man måste smaka. Ja, smaka kakan. Blev den bra? Ja, vad bra.